Känner det ens tillbaka nu video och nu har vi lite NHL 14 shootout commentary. Och laget vi ska spela med idag, han verkar vilja köra med, jag vet inte, han vill köra med NHL och vad ska vi köra? Vi kör med Pittsburgh Penguins, så heter de. Många ville se att jag skulle köra med dem, så då kör vi med dem helt enkelt. Vilka ska han köra med? Nashville Predators, okej, vad har vi här? Neil, han spelar inte ens i det här laget, han spelar i Nashville. De har ändå ganska bra lag, de här Kunitz, vet du fan, man håller klassen. Jocke, han håller fasen inte klassen. Bennett, han är ganska sniper. Niskan, han spelar inte heller, de har inte gjort den nyaste uppdateringen, ser jag. Letang måste lägga en straff, där har vi laget i alla fall. Och Fleury i goal. Han kör med Webber, första straffläggaren. Ska vi betta 100 spänn att han går in och skjuter slagskott då eller? Vi får väl helt enkelt se, men det är lite straffläggning, lite NHL 14 liksom. Det har inte hänt så mycket i NHL-världen senaste tiden. Har det väl inte gjort, men jag ska vara helt ärlig, jag vet inte riktigt vad som har hänt faktiskt. Det var den här free agency, men den pratade jag med förra veckan så. Jag vet det fan. Så är det lite shootout commentary. Okej, nu ska vi se Crosby, Webber. Nu ska vi se, okej, Webber börjar. Ska vi se om man skjuter slagskott då. Om man inte gör det, då vet jag inte fasen vad han håller på med. Vad gör han? Okej, han verkar som han inte vill vara det här slagskottet. Jag vet inte vad han gjorde. Han sköt, jag menar, han skulle bara gått in och måtta ett slagskott. Sidney Crosby, Sidney Kid, Sidney freaking Kid. Nej. Man försökte med en liten Superman shot, men den gick ju verkligen inte hem. Johnny Superman shot. Nu ska vi se. Flying Pokecheck! Ägde. Fleury äger lite med. Men var det där? Var det Stålberg? Jag är inte helt säker. Chris Letang. Ska vi bara gå in och bara måtta en slagga? Ibland måste man bara trycka upp den i krysset. Där har vi det. Chris Letang. Svårare än så är inte liksom. Går in. Åker in lite över blå linje och sen var slagskott. Han försöker också. Lauri Kauri. Jag vet inte vad han håller på med. Han laddade upp för länge och då går ner. Nej, men var det där? Var det där Stålberg? Jag är inte helt säker. Malkin då. Har han lite mer rutin? Lite mer rutin på Malkin kanske. Åh, oh, men va? Den glider ju in. Den glider ju in. Men den glider ju in, domaren. För helvete. Kolla. Den glider ju in. Referee. Jag vet inte vad som hände där igen. Så försökte med Peter Forsberg, men den gick ju verkligen inte hem. Ska vi göra nu då? Ska vi göra fejka? Oj, ägde. Jag vet inte vad. Han är inte bra på straffar om man säger så. Jag vet inte riktigt vad han håller på med. Kunitz. Där har vi det. Vann vi också? Eller det är en stor fråga också. Det gjorde vi det. Och jag laddade upp en tidigare video lite tidigare idag också om ni har missat den. Det var en FIFA 14 My Player, så gå gärna in och titta på den om ni har missat den. För den kommer upp klockan 10 i morse och den här kommer upp klockan 15.00. Men gå gärna in och titta på den videon om ni missar den. Om ni vill ha lite mer videos idag så har jag laddat upp den andra videon helt enkelt. Men det är allt för mig, hoppas ni gillar den här videon. Droppa gärna en like, kommentera vad ni tyckte. Och det är nog allt för mig, så hej då.